Och det är cirka 100 meter till start. Där lämnas startbilen fältet i dagens nionde lopp. Då öppnar nummer 1 Tom Raider, 2 Frillan Filiokus, 3 Lavec Kronos. Ut i banan kommer nummer 7 Hoity Toity Face, det är 3 Lavec Kronos som tar hand om kommandot. Ut i banan kommer också nummer 4 Sir Remington, ännu längre ut nummer 7 Hoity Toity Face. Däremellan nummer 2 Frillan Filiokus, ryggledaren för 1 Tom Raider. 3 invändigt sedan nummer 9 Photo C. Favoriten 3 Lavec Kronos här i täten. Följs av nummer 1 Tom Raider i tredje spår, alltjämt nummer 7 Hoity Toity Face. De kommer fram som första häst i andra spår efter ett halvvarv som har travats på 10,1. Ett Tom Raider följer bakom. Hoity Toity Face nummer 7 är utvändigt. Tredje invändigt för nummer 9 Photo C. Andra ytter nummer 4 Sir Remington. Tredje utvändigt nummer 2 Frillan Filiokus. Därefter i andra spår nummer 5 Oliver Twist. 4 invändigt, nummer 6 Master Danship som följs av nummer 8 Finders Keepers avslutar och gör 10 Kelpang. Nummer 3 Lavec Kronos är i ledningen och passerar första kilometern på 1:11,4. Full fart på 3 Lavec Kronos alltså som är på vägen i slutsvängen, har ett halvvarv kvar av Yngve Larssons Memorial. Skuggas av nummer 1 Tom Raider. 3 invändigt har vi nummer 9 Photo C. Försöker i spåren göra nummer 2 Frillan Filiokus och 10 Kelpen. Men de har ju långt fram just nu till nummer 3 Lavec Kronos som har en liten lucka till nummer 1 Tom Raider. Som inte riktigt kan åka på just nu. Det är mindre än 300 meter kvar och Ludvig Colgini kommer in mot upploppet i klar ledning med nummer 3 Lavec Kronos som rycker undan. Luckan har kommit för nummer 9 Photo C som gör ett försök i andra spår. 3 Lavec Kronos leder och har händelserna under kontroll. Det är 100 meter kvar och Ludvig Colgini kan finåka den sista biten. Han vinner Yngve Larssons Memorial med nummer 3 Lavec Kronos.